Vi är hos Svenska Paradox här på E3-mässan och vi har spelat Age of Wonders Planetfall. Den här delen ditchar allt som har med gammal mytologi att göra och satsar istället på ett framtida upplägg. Det handlar alltså om ett strategispel med de sedvanliga olika raserna och alla dessa raser spelar på olika sätt. Precis som med andra spel av den här typen så gäller det också att utöver att strida med andra enheter och andra raser även samla på sig förnödenheter. En annan aspekt vi gillar med det här spelet är att själva ytan du spelar på varierar från gång till gång. Även under single player storyläge så kan du själv få olika typer av utgång beroende på hur stor planet du väljer. Det här är alltså det första konsolspelet som kommer från Svenska Paradox. Och jag tyckte själv att det är mycket att göra. Men det var också väldigt enkelt att komma in i matchen. Grafiken är väldigt inbjudande, väldigt färgglad. Det är tillräckligt mycket skillnad mellan de olika raserna. Och jag ser fram emot att spela ännu mer.